Ja, vad passar bättre på hösten än att sitta och animera i PowerPoint? Det är ett riktigt trevligt pillerijobb tycker jag. Genom att kombinera olika typer av animeringar så kan du få text som kommer fram när du ska prata om den och sen försvinner när du har pratat färdigt om den. Och samma sak funkar på bilder. Vi ska ta en titt på hur det här går till. För att komma igång behöver jag se till så att jag befinner mig på fliken för animeringar. I den här bilden blir det ganska enkelt. Jag vill att denna texten först ska komma in och sen nästa gång jag klickar ska den åka ut och sen till slut, tredje gången jag klickar, ska det här lövet singla bort. Och det här kan jag helt enkelt animera i den ordning som jag vill att saker ska ske. Så jag börjar med att markera den texten som jag vill ta fram och så väljer jag en ingångsanimering, till exempel en toning. När jag nu ska lägga till utgångsanimeringen så behöver jag använda knappen Lägg till animering. Så jag klickar på den och så väljer jag att jag vill lägga till en utgång, nämligen flyga ut tar jag. Och sen till sist så vill jag lägga till en animering på det här lövet och då markerar jag lövet. Och på lövet skulle jag vilja ha att det singlar ut. Då behöver jag bara lite mer plats på skärmen så jag zoomar ut här. Och sen så väljer jag att lägga till anpassad bana. Och så ritar jag hur lövet ska singla ut. Och sen trycker jag Escape för att avsluta banan. Det såg jättebra ut. Det kanske ska trilla lite saktare så jag höjer längden där till 3 sekunder. Då är jag klar med den här bilden och jag kan om jag vill förhandsgranska här. Och nu går det rätt snabbt för att nu väntar den inte på mina klickningar. Men som du såg så börjar det med att texten kommer fram och sen åker texten ut och sen singlar lövet ner. Precis så som jag ville. På den här bilden blir det lite mera komplext. För jag har här en lista med saker och jag har gjort dem som en enda textruta. Och sen har jag 3 stycken bilder som ska komma in samtidigt som de olika orden och gärna också försvinna samtidigt. Men det här kommer vi att lösa. Jag tar och börjar med att lägga till ingångsanimeringen på själva orden. Och då tar jag och väljer tona. Och jag kan kontrollera här under effektalternativ så att jag verkligen tonar dem ett och ett. Det var precis så jag ville ha det. Och sen tar jag och lägger till utgångsanimeringen på den här listan med ord. Jag ser till att den är markerad igen. Och så väljer jag lägg till animering och utgång tona. Det funkar alldeles utmärkt. Men om jag nu förhandsgranskar detta så kommer ju först alla 3 in och sen alla 3 ut. Och det är inte så jag vill ha det, utan jag vill att ett ord i taget ska först komma fram och sen försvinna. Då behöver vi ett litet hjälpmedel som heter animeringsfönstret. Och här ser jag till att expandera så att jag ser allt. Och i animeringsfönstret så ser jag så att säga ordningen på mina animeringar. Jag ser att jag har svamp, som kommer in, lingon som kommer in, löv som kommer in och sen svamp, lingon, löv som åker ut. Det är de här texterna alltså. Och det jag vill göra nu är att ändra ordningen. Jag vill att svamp ska komma in och sen klickar jag och drar och flyttar upp att svamp ska åka ut. Sen vill jag att lingon ska komma in. Och slutligen vill jag att löv ska komma in. Så här, svamp in, svamp ut, lingon in, lingon ut, löv in, löv ut. Om vi kollar igen. Så, precis så som jag ville ha det. Jag vill ju då att bilderna också ska gå synkat till det här, så jag tar en bild i taget och så väljer jag tona in. Och sen markerar jag den igen och väljer att jag vill att den ska tona ut. Och sen tar vi lingonbilden och den ska tona in. Och sen så ska den tona ut. Och till slut lövbilden ska tona in. Och sen ska den tona ut. Nu har jag fått lite mer att sortera och här blir det lite bökigare för att här vet faktiskt inte PowerPoint vad det är på bilderna utan nu heter de bara bild 4 och bild 8 och bild 6. Men jag kommer ihåg vilken som var vilken så jag tar och flyttar dem i rätt ordning. Bild 4 ska komma där och
Bild 4 ut ska komma efter svampen. Bild 8 är lingonen. In där och ut efter att texten har försvunnit. Och sen slutligen lövet. In där och... Ja, den går inte att flytta för den är ju redan sist. Det sista jag vill göra nu är att bespara mig lite klickningar. För som det är just nu så skulle jag behöva klicka fram ordet svamp och sen klicka fram bilden på svampen och sen klicka bort ordet svamp och sen klicka bort bilden på svampen och så vidare. Men det här löser jag genom att ställa in bilderna så att de ska starta inte vid klickning utan starta med föregående. Och det betyder att när jag klickar fram ordet svamp så kommer även bilden svamp att komma fram. Och sen gör jag likadant med alla bilderna. För varje bild så markerar jag dess animering och väljer att den ska ske med föregående. Och som du ser här i animeringsfönstret så ser jag också nu att det ser rätt ut. Jag har små bilder av möss här som visar var jag kommer att behöva klicka. Och nu har jag ett klick som tar fram både ordet svamp och bilden på svampen. Ett klick som tar bort ordet svamp och bilden på svampen och så vidare. Lycka till med ditt höstpyssel!